Hej på er och välkomna till en bild versus verklighet. Jag har inte gjort en sån på så länge. Men saken är den att för ett tag sedan så gjorde jag en beställning på en sida som heter Yes Style. På sidan finns det jättemycket, alltså mycket så här sydkoreanska kläder, den stilen. Så att jag la en beställning där för flera månader sedan. Men sen har jag liksom haft den lådan här i studion och jag har liksom inte gjort något med grejerna, för att jag hade tänkt att göra en video på det, men jag visste liksom inte vad ska jag göra för typ av video. Men sen nu häromdagen så kom jag på att varför inte göra en bild versus verklighet på det här. Så vi ska kolla på bilderna från hemsidan och sen så ska vi sätta på oss plaggen, eller jag ska sätta på mig plaggen, så ska vi se ifall det är likt bilden eller inte. För det är liksom väldigt intressant att kolla upp. Och faktiskt är det så att typ två av de här plaggen har jag redan burit jättemånga gånger, så att ni har sett dem och jag har fått så mycket frågor om dem, men jag har liksom inte kunnat besvara det för att jag vill att har det i någon video och så här. Men nu är det dags att ni ska få veta var de plaggen är ifrån. Så jag tycker helt enkelt att vi kan börja med dem, liksom varför inte. Så först ut har vi den här t-shirten. Den känner vi nog alla igen för att jag har burit den i mukbangs lite här och var. Ser ut så här där bak. Den här är då alltså från Yes Style. Jag avrundar priserna lite. Så den här kostade liksom 100 spänn. Och ser man på bilden, då ser det ut som en liksom high quality t-shirt, liksom så som det ska vara, ni förstår det. Liksom kollar man på den så är det ju liksom precis det vad det är. Det känns liksom som en helt vanlig t-shirt liksom. Det är ju så att det kan vara så att beställer man asiatiska kläder och så här billiga sådana, så kan det vara lite sämre kvalitet. Så att den här får ju verkligen full pott för att den är precis som på bilden. Nästa grej har jag också fått så mycket frågor om, för att jag har haft den tillsammans med den här t-shirten. Det är då denna flanellskjortan som är oversized. Den är jättestor. Ni ser ju, alltså den är så snygg. Jag hade ju den här outfiten till en svart kjol på en Instagram-bild. Och denna kostar då 230 spänn. Och kollar man på bilderna så ser det ut som en high quality flanellskjorta, liksom en typical flanellskjorta liksom. Och det är precis det vad den är. Så att det är ju svinkul att det inte är att man får hem något och undrar såhär vad 17 är det här. Min pappa använder ju jättemycket flanellskjortor och det är ju som att jag har gått och tagit hans liksom. Det är precis det materialet, det är jättemjukt och så är det lite det här luddiga materialet ni vet. 230 spänn, så värt det. Kom igen. Jag tyckte att det var lite kul just för att det var så mycket, ja men, sydkoreanska kläder. Det är modet. Då tänkte jag att jag måste ju testa någonting som är outside of my comfort zone. Och jag hittade verkligen något sådant. Alltså oversized skjortklänning i den här beige färgen. Och till det så ska man ha en sån här alltså stickad väst över. Det är någonting som är väldigt populärt i Sydkorea. och så här spontant. Nej, det här kommer se så märkligt ut med mig. Det är inte min stil. Men jag tror absolut att den där skjortklänningen i sig, bara för sig, att det kan vara svinfint. Nu börjar jag babbla massa mode här. Men den här exempelvis, det är liksom beige skjortklänning, svinfin. Och sen jag har precis beställt hem ett par beige palladium till sommaren. Alltså tänk det här, det är så fint. Jag levde i palladium i typ 8, jag hade ett par vita. Så jag beställde mig ett par nya, det här är verkligen så här en throwback. Skitkul. Klänningen kostar 130 spänn och västen kostar 130 spänn. Jag ska ta och sätta på mig det. Så ska vi se hur det här ser ut. I'm scared. Här har vi då klänningen och den är extremt skrynklig nu för att den liksom har legat i förpackning. Överlag så är den jättefin. Jag gillar ju skjortklänningar, jag tycker det är jättefint. Jag har flera i min garderob som väntar på att användas. Det är fortfarande för kallt för det, men snart så. Den i sig är superfin, jag älskar den. Det brukar ju alltid vara så att på hemsidan så ser det ut att vara skitbra kvalitet. Men sen när man får hem det, man bara vad är det här? Men det är svinbra kvalitet på det här. Alltså jag är så tveksam. Det här kommer inte funka. Det här är inte min stil. Ja, de har knäppt den helt upp alltså. Det här är så kul. Jag vet typ inte ens hur jag ser ut. Jag har ingen spegel här utan jag har bara viewfinder. Men i alla fall så vet jag att skjortklänningen superfin. Jag har länge velat ha en väska som är brun och sen ett par skor som matchar, som också är liksom bruna detaljer.
Och nu har jag beställt det och det kommer bli så fint till de här beige färgerna. Jag ska visa er. Tyvärr så verkar det inte som att väskan finns kvar längre på sidan, så jag vet tyvärr inte vad den kostar. Men de har ju jättemycket andra väskor som är liknande på sidan, så att det är ju verkligen bara in och kika. På bilderna, det ser ut som en jättefin väska, bra kvalitet och sådär. Och det är då den här. Som ni ser så är den då brun, lite ljusare brun. Och det var det jag var ute efter. Det är ändå rätt mycket plats alltså. Och sen så får man med ett långt band. Nu ska vi se, vad är det här? Aha, jag tror att det är ett som är lite bredare och ett som är lite smalare. Lyx. Alltså jag tycker att den är liksom så här, alltså superfin och liksom bara ha i handen så. Ha den så här, liksom. Ja, brunt. Det är ju jättefint i sommaren tycker jag. Och sen då till detta så beställde jag ett par, ja men typ fina sandaler. Jag vet inte, alltså det står plaid pointed chunky heel sandals. Och det är de här. Och som ni ser så är det liksom samma bruna färg. Så att de är då alltså beige. Den här ska man ha bak runt hälen. Och sen den här går över så här och så knäpper man den. De är så fina. Dock så är det så att det här bandet, det är för långt för mig. Men min mamma ska hjälpa mig att korta in det så att jag kan ha dem här, för de är så fina. De här kostade 160 kronor och det är så värt det. Och jag tog i storlek 39. Det är ofta så att asiatiska skor är lite för små, så att jag tar alltid en storlek större. Det är då ett par byxor som ser ut så här. Har lite utsvängd här. Om jag minns rätt så är det tänkt att de ska vara lite kortare i benen. Så att de här kostar 260 spänn. Grejen är ju att det här var ingen bra grej. Alltså grejen är att på bilden så ser det ut som ett helt annat material. Ett typical liksom kostymbyxmaterial. Men det är det inte. Jag fick hem en filt och jag får stress. Och också midjan. Jag tycker det ska ju vara liksom så här rakt och inte liksom hopknurvlat. Så att det här var ingen hit. Så de här ska jag sätta på mig alldeles strax, men jag ska bara visa tröjan som jag ville matcha till det här. Jag ville liksom ha en hel beige outfit. Den här kostade 230 spänn. Den har liksom en liten högre krage så. Och sen så är den kortare i ärmarna och så ser de lite så här stora ärmar. Det ser jättefin ut på hemsidan. Men alltså det är så fula sömmar att det är inte sant. Alltså titta på detta. Det ser ut som någonting som man har gjort i syslöjden. Oj, oj, oj. Jag gillade tanken av det. Men den är inte snyggt gjord. Det känns väldigt märkligt. Alltså jag gillade ju tanken av korta ärmar så, men nej. Det här är oacceptabelt. Det kan inte se ut så här. Det är liksom, det är inte snyggt. Det hade varit så mycket snyggare ifall det var snygga sömmar. Och det jag ville liksom, det var ju att stoppa in den i byxorna. Men med det här, det går inte. Alltså de ser så konstiga ut. Nej. Här har vi då byxan. Ni ser att det går till ankeln. Alltså, jag gillar ju modellen, men inte materialet och inte hur de är sydda. Här uppe, det ser jättemärkligt ut. Alltså kolla på det här. Det är liksom värsta linjen här och det är, nej, nej, nej. Och hjälp, alltså mina händer börjar bli så röda för jag är så varm. Börjar jag få ett märke här eller? Nej, inte än. Det är nog på G. Folk som tror att det är ett sugmärke. Hade det varit ett sugmärke så hade det varit med i början och slutet av videon. Men det brukar alltid dyka upp i slutet av videon. För då är jag varm. Det är då en beige plädkjol. Jag heter pläd. Och den är så fin. Den kostar liksom 100 spänn. Och det är jättefint material. Fin, jag ska sätta på mig den alldeles strax. Men jag ska visa er en blus som kommer bli så fin till. Nu är den extremt svår att visa. Men den kostar 250 spänn. Den är inte knäppt nu. Men det är en cropped blus. Och det är så fint material på den här. Alltså det är verkligen liksom en bra kvalitet på blusen. Och det är mycket detaljer ni ska få se det när jag satte på mig den. Den är så fin. Här har vi outfiten. Alltså kolla vad fin den här kjolen är. Samma sak med blusen. Dock är det så att jag har en vit beunder så att det syns igenom. Jag skulle haft en beige. Vitt på vitt. It's not a match. Men ni kan se här i alla fall. Hur fin är den inte? Okej, nästa grej satte jag på mig på en gång för att jag pallade inte ha liksom en genomskinlig blus på mig. Detta är verkligen så här outside of my comfort zone. Inte någonting jag hade burit självmant. Men det är den här
rosa stickade tröjan. Den kostar 200 kronor och på bilden den ser liksom fluffig ut. Som ni ser här så är det lite fluff på kragen och även här. Den är extremt liksom gullig och lite Barbie vibe på den. Och det är inte riktigt min stil så. Men jag är ju lite sugen på att se ifall jag kan få till någonting med den här. Ja men jag tänker liksom ett par svarta skinnbyxor och sen typ så här en svart pälsväst. Kan det bli typ nice? Och sen så typ den här Balenciaga-inspirerade väskan. Mm, det kan bli något. Den stämmer ju skitbra överens med bilden. Och den är bra pris. Sen min åsikt om själva färgen och typ modellen. Det har inte med det här att göra. Grejen är att jag beställde det här paketet i typ vintras. Men sen så tog det flera månader typ för att det skulle komma. För att det fastnade någonstans. Så att vintern var förbi när paketet kom. Jag beställde en sån här typical sydkoreansk jacka. Alla har den här. Alltså det är helt sjukt. Så att jag tänkte att okej, Lisa ska testa. För skojs skull. Ni ser vad det är för typ av jacka. Men grejen är att den är skitlång. Det är så det ska vara med de här jackorna. Att de är jättelånga. Alltså ner till typ ankeln. Alltså det är helt sjukt. Den här kostar 800 kronor. Och alltså det är så här, det är en rejäl jacka. Så att det stämmer ju väldigt bra överens med bilden. Jag kom på att jag kommer få jättemycket frågor om storlek. Det står mått på sidan och mäter man rätt, då blir det rätt. Det är så det varit för mig i alla fall. Det är liksom en vanlig liksom vinterjacka. Och sen så ser den ut så här då. Den är så här svinlång. Det är verkligen något nytt. Ja, den stämde bra överens med bilden och den kostar 800 spänn. Men kommer jag använda den? Vi får se nästa vinter. Sen beställde jag en sån här nättröja och det är tänkt att man ska ha typ ett svart linne under. Eller typ att man har det under en t-shirt eller sådär. Och jag hade tänkt att sätta på mig den under Arizona t-shirten. Det har inte jag testat. Det kan bli skitsnyggt. Oj, oj, oj! Kolla på detta! Jag har aldrig testat sånt här. Men det har ju varit väldigt trendigt för ett tag sedan. Hur coolt blev inte det? Och sen att det sticker ut här. Wow! Den här kostade 110 kronor. Så nice! Okej, okay, I'm impressed. Jag trodde inte att jag skulle gilla den här trenden. Nu kanske inte det är någon trend längre, men jag gillar det. Varför testade jag inte detta tidigare? Nästa grej är ett par klackar. Jag har velat ha ett par sådana här länge. Jag vet inte så vad det här heter. Sockerskor tänkte jag nästan säga. De är ju tajta här. Och så ser det en lite tjockare klack. Och de här kostade 220 spänn. Så värt det. Jag tog i storlek 39. Så att de stämde ju helt överens med bilderna. Det var ett bra pris. Jag är skitnöjd. Det var det sista jag hade för den här videon. Överlag, Yes Style får en hiss. Det enda som inte var nice, det var ju de där byxorna och den där stickade tröjan. De var ju inte bra, stämde inte bra överens med bilderna. Men allt annat, det är liksom bra kvalitet, bra pris, rätt färger som på sidan. Hur bra som helst. Dock hade jag lite otur att mitt paket kom bort. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Ta i så fall och tryck tummen upp. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!